det vad han gjorde där med. Jag vugglar, guys. Gissas Amalia! Detta vidunderliga uttryck som har sitt ursprung i södra Småland. Första gången det användes var året 1712, då bonden Jönsson af Karlgren fick sina grisar stulna av grannen Åsa Pelle. Efter denna dispyt hade uppstått och behandlats i rätten, så uttryckte han i rätten sin ilska genom att utbrista Jisses Amalia. Hur du höll ihop hela den här historien, det är ett jävla under. Alltså. Jag glömde bort vad du började med det. Åh, Jisses Amalia. Säger han det då? Här ser vi hur deras soraka springer runt i mitten och dödar våra krips. Det känns som att det skulle vara en disponibel taktik att attackera denne som är själv i mitten, där jag är och farmar pengar. Panger i bom, där ryker de en efter en. Ja, 38 guld, för den springer in mot vargarna. Let's get this party started. Felix, du gör det besvärligt. Och du sitter och gråta framför datorn har jag inte gjort det länge. Där nådde jag level 16, vilket innebär att jag fick den andra nivån på min ultimatum skill, collateral damage, som gör skada 450 plus 116 skada baserat på min attack power. Attack damage. Attack damage. Här nere är det bara fördelaktigt att gilla stora fighter. Ja, där ryker en, där ryker två. Vi är på jakt efter motståndare, deras bas. Självpingar runt här har nästan fullt upp. Vi skyller mot kliv på 28 guld. Här är vi alla fem i mitten, rör oss mot deras första turret där Gragas då har kastat en tunna och den sprängs. Det är alldeles formidabel. Detta vore Gragas då turret hits. Vägade gruppen lite spängelse och pelare och runor som gör att man blir stannad om man går in i väggarna. Här är det spännande! Här är det så intensivt! Åh, här ligger smokescreen och det kollater ut! Där! Kritta mycket! Ah! Quick draw! Skjuter på tornet! Ner med det! Ah! Också! Döda ni, så skjuter jag på deras inhibitor! Nej! Jag jagar in i mitten! Det är helt otroligt! Ja! Creep! Det var en hörde! Får mig att det är fel! Jag tar honom! Jag tar! Ja, ja! Jag fick en kill! Backshot! En till kill! Jag har smukt in i deras spån! Jag är ute ur matchen! Nej! Det är inte sant! Miss Fortune plockar tre stycken! Det är bara två som återstår, det är Luleå och det är Jorik som är inne och stökar i motståndarnas spån! Där ser vi hur deras slutbyggnad, ja, den har tappat ungefär 4% HP! När Jorik går in för Creepers, nej, han vänder! Han vänder! Nej, var Gustav! Från plattformen! Han tar henne! Nej! Gustav! Det är er på slutbyggnad, det där kommer massa mer in i oss från våra tal, men de spånar på motståndarnas sida. Jag klickar i en skill i smokescreen, för jag blir till level 17. Här spånar motståndarna, men där missforsen jagar bort våra Jorik och springer efter och skjuter och skjuter och skjuter, men Lulu kontrar med lite trevliga skott rakt i magen. Ja, det kan ta tjänstelin och sjukstugan efter det här. Miss Fortune, hon är slowad, hon jagar, oj, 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 hon har den röda bussen. Inte sant, där kommer Jorik, han får killen, kundvagnen dominerar detta spelet och Luleå får en assist. Jorik rör sig, jag spånade. Fan vad spännande du är. Jag var såhär, hur ska vi sluta? Fortsätt vad det som händer, jag vet inte vad som händer.